Det var en dramatisk upplevelse. Ja. Oj. Nej. Är det mer? Vet du om man tillbaka? Absolut inte. Oj, vad livsfarligt att det inte är något glas. Nu ruschas det här. Nu är det laget. Det är sjukt att vi pratar som att vi är tre. Bullervin! Men om man var ju här för bara en månad sedan och hoppade i hörn på exakt samma ställe. Hej, Tvilliga Lindberg här. Emma och Amanda. Del två av vi reagerar på oss själva när vi är små. Ja, precis vad Amanda sa. Nu kör vi. Play. Vi hade bättre, vi har blivit ömmade att ställas där. Men Emma, du har fokus på något annat. Jag är så nyfiken, okej. De där väskorna känner jag igen. Vad är det för mode som är just nu? Är inte det typ sådana väskor? Är det? Som man har så här? Jo, är det? Ja. Aha. Kommer du ihåg vad som hände med de väskorna, Amanda, då? Jag kommer ihåg. Vi fick de här väskorna och vi fick typ alltså 500 kronor. Det var våra födelsedagspengar som vi hade samlat ihop och liksom fick lov att lägga på någonting. Om det var någonting i Stockholm som vi ville köpa eller så. Det var liksom våra pengar och vi var jättestolta över de här pengarna. För det var så sjukt mycket pengar. Alltså det kan vara så att det var 100 spänn också, jag vet. Faktiskt. Det kan ha varit en 50-lapp, 100%. Ja, det, precis, alltså, men mitt minne är att det är 500. Ja, mitt minne är också att det är 500, men det känns mycket. Så det kan vara 50 kronor vi hade. Så i de här väskorna hade vi bara en 500-lapp. Eller 50 kronor. Eller 50 kronor, beroende på hur det var i verkligheten. Så vi var så noga med de här väskorna att vi hela tiden skulle hålla koll på dem. Och vad hände sen? Jo, vi gick på den här förbannade båten, Djurgårdsfärjan eller vad det heter. Och när vi går av båten så har inte jag min väska med mig. Varför det? Är det någon som har slått den? Nej. Är det någon som har förvillat dig och lurat dig? Nej. Är det du som har bara glömt den på bänken, rest dig upp och gått därifrån? Ja. Så det var en dramatisk upplevelse. Det var det, men jag det var helt och hållet ditt fel. Men jag var jätteledsen. Jag var både ledsen för att väskan försvann och för pengarna som var i den. Vad var du mest ledsen för? Väskan, tror jag. Och pengarna. Men här har jag fortfarande väskan. Så här, allting är gott och glatt och härligt än så länge. Djurbacken! Har vi varit där? Ja, det har vi varit en gång och det var detta året. Men jag kan inte släppa Linneas mössa. Så glad. Och så bara, ja, nu står jag här. Och nu då? Hur gamla var vi här? Hemma, 2002 tror jag, så att vi är 7. Ja, 7, 8. 7 och 7. Vilken första klass? Pippi! Detta minns jag, vi lekte med Pippi. Vi lekte kunna gömma i hennes hus. Jag kommer också ihåg det, det var så coolt. Alla barn bara följde efter Pippi. Jag har fortfarande väskan, så allting är lugnt än så länge. Nu är vi på Gröna Lund, kan det vara så? Ja, vi är på Gröna Lund. Oh my god. Mycket folk. Detta var innan corona, ifall någon är osäker. Vi har inte växt här mycket på 2 år. Du sitter själv i en bil. Jag är så nöjd. Jag tyckte alltid de här var så läskiga. Men också så roligt. Men jag var alltid nervös. Ja, för jag visste inte riktigt hur man skulle göra. Det var därför jag var nervös. Jag fick sitta med Linnea för jag vågade säkert inte köra själv. Och jag fick åka själv. Ser absolut livrädd ut. Alltså jag har aldrig försökt syftet för detta. Är det bara för att krocka och liksom... Jag vet inte, jag har aldrig heller förstått syftet. Det är en märklig karusell, håll med om det. Det som är roligt i den är väl att man kan köra kanske. Eller tycker man att det är krock? Det är det roliga. Jag vet faktiskt. Oj, inte. Nu backar du. Herregud, vet du hur du ska... Nej. Är du medveten om att du backar? Absolut inte. Eller bara råkade du trycka på. Jag tyckte också att det var läskigt när någon körde in i en bakifrån och man inte var med på det. Ja. Alltså då tappade man kontrollen lite. Det tyckte jag var lite obehagligt. Typ. Kommer du ihåg dem? Ja, det kommer alltså, jag ihåg. Det var ju som 2002 fidget spinner. Ja, det var det. Så trendig leksak. Oj, vad livsfarligt att det inte är något glas. Eller bälte. Lite rädd. Du är lite rädd och också glad på samma gång. Där är färjan som snart kommer ta min väska ifrån mig. Hej. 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 Var är du? I Stockholm. I Stockholm. Var är du där? Titta på utsikten. Jag kan inte hålla svar på det. På Gröna Lund. Nu kommer
kommer på det. Det tog jag kommer tag i när jag kom på det. Vad gör det här? Jag vet inte riktigt. Jag som att, svår fråga, jag ska fundera på det. Jag sitter i karusell just nu, så kan det vara så att vi är på en tivoli. Jag vet inte faktiskt, jag ska vara jätteärlig. Du ser en kändis. Där, ser du där? Detta var vår absoluta favoritkarusell. Nu är det inte slänggången längre. Kan inte åka den. Däremot atmosfär. Den kan jag åka om igen. Och Valkyria, absoluta favorit. Inte på Gröna Lund, och jag har inte varit på Gröna Lund sedan typ 2002. Nej. Ja, detta var nog senast vi var på Gröna Lund. Det här kan vara senast vi var på Gröna Lund. Det var för traumatisk upplevelse att du glömde din väska på båten. Sen ville vi inte dit mer. Nu någonstans? Ingen aning. Har jag min väska fortfarande? Eller är den borta nu? Din väska är borta. Den är borta. Din väska, jag ser ingen väska. Nu är den borta, Emma. Den är borta. Nu är den borta för evigt. Åh nej. Jag har min väska kvar. Ja, det har du! Och nej, jag har min väska! Jag har väskan. Väskan är fortfarande där. Den är kvar. Jag vet inte vad modet var här, men jag kan tänka mig att vi var trendiga. Prasselbyxor. Det var coolt. Mm. T-shirt och en väska runt axeln. Coolt, coolt, coolt. Jag vet inte vart vi är. Väskan är kvar i alla fall, och det är jag glad för. Vi är på Skansen! Ah, såklart. Åh, vi sitter och äter pizza. Mums. Oj, den biten var svår att få in i munnen. Var det gott? Var det gott? Var det gott? Ja, det är gott. Jag kan skriva upp att den var god. Det kan du skriva upp att den var god. Oj, nu ruschas det här. Nu är det laket. Nu springer vi in. Han ska inte stängas. Vi var hotell i Stockholm. Det var på hotell i Stockholm. Det är sjukt att vi pratar som att vi är tre. Hotell i Stockholm. Mamma bara, nu stänger vi här i nakna. Nej, för vi är på hotell i Stockholm. Ja, men Emma, jag tror att hon har vaknat i natt. Du tror att vad gör du då, Amanda? Först. Det är jag som är Amanda. Jag måste tända innan ni går någonstans. Jag får en känsla av att jag gillar att vara naken. Jag vet inte. I Stockholm andra gången. För andra gången nu har jag sagt det. Nej, inte för andra gången. För tionde gången, Emma. För tionde gången. Vad gör du egentligen? Okej, här kan man få en liten känsla över vår energi som barn. Då. Att vi var lite vilda. Och pappa sitter och tittar på tv och äter alkohol. Hur kan det vara så? Hur kan han vara så lugn och obrydd av omgivningen? Nej men, såg du vad han gjorde? Han öppnade dörren för mig och så stängde han innan du kom in. Det är en Emma, så stänger du dörren. Det där är ju den trendigaste saken som finns. Det är ju mer trendigt än fidget spinner. 2002 är fidget spinner är det där. Absolut. Om ni inte vet vad det är. Mm. Amanda, du blev så ledsen så du gick därifrån. Ja men det är klart, om du bara, vill ha med det, varför ska jag där då? Så här funkar de. Nu får ni se. Just det, det är detta som jag själv har syftet med dem. Kommer du inte ihåg det? Nu kommer jag ihåg det. Nej, och okay. Man ska bara göra rätt också, Amanda. Okej. Okay. Kom igen. Titta. Nej. Titta. De vandrar liksom ner för trappan. Och går det bra så kan de göra det flera trappsteg. Exakt. Men jag tror att det är lite för djupa trappsteg här. Ja, och jag tror att vi är lite för aggressiva när vi kastar iväg dem också. Den där flodhästen glömmer jag aldrig. Väskan finns fortfarande. Det finns fortfarande vid liv. Väskan är fortfarande där. Vi känner hopp. Vi är vid Globen. Vi är vid Globen för första gången i våra liv. Det är vi. Alltså vi var bara där för att titta på den utifrån. Ja, ja. Det här var liksom, åk till Stockholm, gör allt som är liksom, som du ska göra. Turista, allt. Och sen är vi klara, då går vi hem. Exakt. Alltså jag är så klar att väskan fortfarande är kvar. Nej. Alltså de där kamerorna. Man behövde såna kameror då, man kunde inte fota i mobilen. Så färgade vi till Djurgården och köpte kvästen. Ja!
denna tiden. Det var typ det töntigaste man kunde ha på denna tiden. Nu är det dags. Nu ska vi åka färjan. Nu ska vi åka färjan. Det var här det hände. Det var här det skedde. Håll koll på din väska, Emma. Jag håller den fortfarande. Jag skulle bara vilja berätta för Emma här att du tar med väskan när du går av båten. Du glömmer inte det. Du bara gör det. Håll i väskan. Det hjälper inte att säga till dig. Jo. Idag. Kanske. 20 år senare. Kanske hjälper det. Och kul att pappa också gick om i land för att kunna filma när vi gick i land. Så gick i land först av alla. Ska vi se. Upp till bevis. Är det den naturen där du glömde din väska, Emma? Linnea har sin väska. Nej, men jag har ju väskan. Jag har fortfarande väskan! Okej, det var inte den naturen. Jag har fortfarande väskan! Men hur jäkla många gånger åkte vi den där färgen då? Säkert hur många gånger som helst. Du är ledsen, Emma. Ja, det får du. Ja, det får du. Ja. Vad har du gjort här? Vad har du gjort här, Emma? Nej, jag har inte tappat väskan. Jag har inte tappat väskan än. Men den naturen, kommer du tappa väskan? Nej. Vad var det jag var ledsen över då? Vi fick aldrig veta varför du var ledsen. Jag var så ledsen. Det var bara dramatiskt. Denna video kommer bara handla om din väska. Emmas väska på äventyr. Ja. I Stockholm. Kom igen nu, hoppas, hoppas, hoppas. Håll hårt i väskan, Emma. Men Emma, du kommer tappa den oavsett vad du säger. Nej, jag kanske inte gör det. Kanske, historien kanske ändras. Nej, jag tror inte det, Emma. Nu kommer vi och går från färjan. Nu ska vi se. Har du väskan med dig? Eller har du inte väskan med dig? Det ser ut som att jag inte har väskan med mig. Det ser ut som att du inte har väskan! Ah, jag har inte väskan! Åh nej, jag har inte väskan. Jag har tappat den nu. Nu är den borta. Och jag är så, jag har inte märkt den. Nej. Jag vet inte om den. Nej. Väskan är borta. Den är på båten. Där åker den nu. Ja. När... Och du är helt obrydd. Jag vet inte att jag har hänt din leksak. Ja, den är så rolig och tar så mycket uppmärksamhet. När ska jag inse att jag har glömt min väska? Ja, du insåg väl inte det förrän vi kom hem från den här resan? Jag vet inte. Kanske inte. Och du är så lyckligt ovetande. Hej, hej. Jag tar din väska. Är vi hem nu? Ni har sagt hej då till Stockholm. Nej, ni ska inte hem nu. Ni ska gå tillbaka och hämta väskan. Hej då. Hej då. Åh. Emma går tillbaka och hämtar väskan. Och det är så tragiskt också att pappa filmade. Liksom fick allting på film nästan. Ja. Var är ni? Min väska. Vi åkte till Vimmerby. Oh my god. Vad tysta ni är. Bullerbyn! Hej Bullerbyn! Åh, oh, vad glada vi är. Alltså, Bullerbyn var ju det absolut bästa barnprogrammet som vi älskade det efter Madicken. Men Amanda, vi var ju här för bara månader sedan och hoppade i hörn på exakt samma ställe. Ja, det ser ju exakt likadant ut. 19 år senare. Det är verkligen högt. Nej, det är verkligen det är inte så högt. 1, 2, 3. Vi överlevde. Det var inte värt det. Vad sa du? Var det inte värt det? Och bytas ut. Det ser ju exakt likadant ut. Oh my god. Såklart. Jag har ju sett exakt likadant ut sen de spelade in det här. Och så likadant när vi var där i somras. Får vi gå in här? Nej, det får du inte. Lite dum. Du springer bara in. Där borta kanske man kan. Emma! Emma! Det är också bara vi där. Ja, vi kan ju svara där. Och vi springer så snabbt. Får man gå in där? Nej, det hänger oss. Vi bara går och kollar om man kan gå in överallt. Ja, vi vill bara se vilka dörrar kan vi gå in genom. Det är vattenslang, det är vattenslang. Det är en fontän vi har. Åh, oh, vad vi skaffar. Simon gömde sig. Nu tänkte jag ha den. Vi badar ha den. Vi badar också på altanen. Vi har en hel gräsmatta, men nej, vi badar på altanen. Ja.
konståkning. Det här är ju när vi precis har börjat på konståkning. Vi har gått i knappt ett år här. Och jag vill helt minnas att det här är ett läger. Och att det var på detta lägret och som det vår där. Tränare tog av oss hjälmarna och kastade dem i soptunnan och sa de här ska ni inte använda längre. Våra första konståkningssteg. Ja, nya. Här hade vi inte gått på konståkning längre kan jag säga. Okej, det var allt vi hade för denna gången. Var det allt? Det var allt. Nej men, nu har vi tittat på allt. Nu har vi tittat på allt. Oh my god. Ja. Men vi kan ju, vi har ju massa fler såna här band som vi bara måste digitalisera. Ja. Så är det så att ni vill se en till sån här del så gillar den här videon så vet vi. Och då kan vi digitalisera mer och så kan vi reagera på mer för mängder av material. Det finns. Följ oss på våra sociala medier. Tack så hemskt mycket för att ni tittade. Puss och kram. Hej då!